Jag heter Ulrika Forsgren och jag arbetar på Brottsoffermyndigheten där jag fattar beslut i ärenden om brottsskadeersättning. Jag kommer nu att berätta hur det går till att göra en ansökan om brottsskadeersättning. Och det här är bra för dig som har utsatts för brott, men även för dig som hjälper ett brottsoffer att få ersättning. Det finns två sätt att ansöka om brottsskadeersättning. Du kan göra en webbansökan, då loggar du in med din e-legitimation, fyller i ansökan och sen signerar du igen med din e-legitimation. Du kan även ta emot post från oss via en digital brevlåda. Du kan också välja att ansöka på en pappersblankett som du senare postar till oss. Den kan du ladda ner från vår webbplats och skriva ut. Det går också att beställa blanketterna från vår webbsida. Tänk på att det är viktigt att du undertecknar blanketten och att du skickar in den i original. Du kan alltså inte skicka in den via e-post. När du skickar in din ansökan till oss så behöver du inte bifoga handlingar från polis eller domstol. Polisens förundersökning och domarna de kan vi plocka in själva. Bara vi får veta ärendenummer och målnummer som förundersökning och dom har. Om du har kvitton, läkarintyg eller annat underlag som du vill att vi ska ta del av så går det jättebra att skicka in det. Och det kan du också göra i efterhand. Har du frågor om ansökningsförfarandet så kan du alltid kontakta oss på Brottsoffermyndigheten. Du hittar kontaktuppgifterna på vår webbplats www.brottsoffermyndigheten.se.